I denna genomgången ska vi ta och gå igenom uppgiften. Ett företag fyller konservburken med krossad ananas. Enligt märkningen innehåller en burk 400 gram krossad ananas. Så en burk innehåller 400 gram ananas. Ananasens vikt är normalfördelat kring medelvärdet 395 gram. Medelvärdet förkortar vi så. 395 gram. Och standardavvikelsen. Standardavvikelse skriver jag det så där. Standardavvikelsen är 5 gram. Och då är frågan, hur många procent av burkarna kan förväntas innehålla mer än? Så 400 gram mer än 400 gram här. Och då så ska vi ju kolla på procenten och då tar vi fram formelbladet och där har vi normalfördelningskurvan. Sista i normalfördelningskurvan. Och vi har 395 gram som är normalfördelningen. Det är där 395. Och sen var standardavvikelsen 5 gram. Det vill säga då har vi 395 plus 5 där. Då har vi 400. Och vi ska kolla på mer än nu. Det vill säga då är det ju det här fältet som vi är intresserade av. Och där ser vi att det står 13,6 och 2,3. Det vill säga vi adderar ihop 13,6 plus 2,3. Och detta är lika med 15,9%. Så härifrån och åt det hållet går vi eftersom vi ska svara på frågan hur många procent av burkarna som förväntas innehålla mer än 400 gram. Så knepet är att du börjar med att skriva ut medelvärdet. Det här är medelvärdet. Sen har vi en standardavvikelse hit. Och då hamnar vi på 400 gram. Hade vi tagit en till, då är det 405 och så vidare. Och det här hållet så är det 395 minus 5. Det vill säga 390 hade vi haft där. Och här hade vi haft 385.